Okej, lite nya saker här och det som kallas för spridningsmått ska vi börja prata om. Och vi ska prata om kvartiler och percentiler. Det här tror jag är lite nya begrepp, till skillnad från medelvärde och typvärde och median och så. Vi ska kolla på en vanlig slags tabell när man pratar om spridning. Så här har vi en tabell som visar lönespridning för arbetare inom privat sektor. Och då står det percentiler 10, 25, 50, 75, 90 och så kvinnor och män. Så det här är olika löner. Och då ska vi kolla vad det här betyder. Vi tänker oss att vi har ett gäng observationer här. Det vill säga, här är alla observationer, det är 100%. De här siffrorna här uppe, percentilerna, de motsvarar procent. Percentil och procent är ganska lika. Så den här percentil 10, det betyder att av de här 100% så har vi kapat bort så här. Okej, här nere har vi 10%. Så de 10% som ligger lägst ner av alla de här, det är de som ligger under den här percentil 10. Samma sak med 25%. Nu delar vi mitten och så delar vi mitten igen. Sådär. Så det här är 25%. Percentil 25, det betyder att alla som ligger på den nedersta 25%. Så det där är gränsen för det. 50, då har vi delat i mitten och så ligger 50% nedanför. 75%. Delar där och då har vi 75% som ligger nedanför och så 90, då är det 90% som ligger nedanför. Så det betyder ju alltså att, och det, vi ska prata om en sak till förresten också, på att de här är lite speciella för det finns speciella saker också här. 50%, det betyder att det är ju den som har mitten av alla löner i storleksordning. Och det vet vi, mitten av alla löner, det kallas ju för median, va? Medianen. Så percentil 50, det är medianen, det är mitten. Sen de här 25 och 75 är också lite speciella. Därför att de brukar kallas för kvartiler ibland. 25%, det kallas för nedre kvartil. Kvart betyder att man delar in det i fyra lika stora delar. Så då har vi övre och nedre kvartil. Det är lite bra att känna till här. Okej, vi ska kolla lite grann på frågor här. Hur mycket högre är medianlönen för män än kvinnor? Ja, okej, då måste vi kolla medianlön. Medianlön var alltså där det var 50, percentil 50. Så för män var den 24 200. Och för kvinnor var den 21 500. Väldigt orättvist. Varför ska det vara så? Så 24 200, 21 500. Hur mycket högre är medianlönen för män än kvinnor? Ja, då tar vi dem minus varann. Så. 24 200 minus 21 500 borde bli 2700 kronor, va? Så då har vi räknat ut hur mycket högre medianlönen är för män än kvinnor. Och medianen var percentil 50, det vill säga den som är i mitten. Vi ska fortsätta kolla på den här tabellen. Beräkna kvartilavståndet för kvinnors lön. Ja, kvartilavståndet, det är ju alltså avståndet från nedre kvartil till övre kvartil. Det vill säga hur långt det är där. Så alltså från 25% till 75. Alltså ska vi kolla där till dit. Så kvartilavståndet är alltså övre kvartil. Övre kvartil minus nedre kvartil. Alltså ska vi räkna på kvinnornas övre kvartil 24 100 minus
19 400. Och använda räknaren eventuellt om man vill, men det där borde bli. Ska vi se, 4 700 kronor. Vi kollar för säkerhets skull. 4 100 minus 19 400, 4 700. Så kvartilavstånd, övre kvartil som var 75, nedre kvartil som var 15. Och så tar de minusarna. Och sen har vi fler percentiler, 10 och 90. Avläs P90. Och då är så, skrivsättet betyder ju att P90, då ska vi alltså kolla 90% och neråt. Avläs P90 vad det betyder. P90 betyder att 90% av alla män har en lön som är lägre än 30 000. Och det innebär ju också att om 90% av alla män har en lön som är lägre än 30 000 så betyder det också att 10% av alla män har en lön som är högre än 30 000 kronor. Så det är vad det betyder, de här olika. Så skulle det vara P10, så betyder det att 10% av alla har en lön som är lägre än det värdet. Och 90% har en som är högre. Skulle det vara P25, då är det 25% som har lägre än det där. Och 75% som har högre. Och så vidare. En sak till ska vi ta, och det är variationsbredden. Och variationsbredden, det betyder skillnaden mellan det största och det minsta värdet. Det vill säga vi måste hitta det minsta värdet. Minsta. Och då kollar vi på de här. Här är det 5 pumper. Vilken var lägst? Jo, det var ju 1,89. Och största 2,31. Variationsbredden då är det största minus det minsta. Alltså 2,31 minus 1,89. Så det borde bli 0,42 kilo. Vi kollar. Så det var lite grann om kvartiler, percentiler och variationsbredd. Här finns det egentligen inte så mycket, eller det finns i algebra lite grejer man kan göra. Men det, jag tror inte det ger så mycket. Om vi söker så här variationsbredd, det finns inte, det kan man inte räkna ut, utan det måste vi kunna att det är största minus minsta. Kvartiler kan man komma fram till. Man kan till exempel ta reda på övre kvartil om man skriver in alla värden. Det är ju inte det vi håller på med mest här nu. Utan här har vi mest håller på med när det är färdiga tabeller. Att de finns redan kvartiler och sånt. Så det ger inte så mycket heller. Och percentiler finns också någonting, men vi ska inte hålla på med det, utan
Det här är ett avsnitt där man mest håller på med räkna för hand, om man säger. Har räknaren som en vanlig räknare.